Hej alla sexiga gambling addicts, idag är vi inne på CSGO-roll. Vi har 631 coins i våran balans. Vill du testa sidan? Som alltid, gå in på Deposit, skriv in min promokod SVENSKDRAMA. You already know it, ska det komma upp en grön. Congratulations, you are now 5% bonus richer. Får 5% deposit bonus, vi kommer även ge iväg 600, 300, 200 coins och 500 coins till 5 stycken randoms. Så glöm inte att använda min kod, det enda du behöver göra för att kunna delta i giveawayen är att använda sig av just min fucking kod. Länk i beskrivningen. Let's go. Okej, boys, vi checkar om de har kommit in med några nya lådor. Det verkar inte som att detta är fallet. Men jag tänker att vi håller oss till nya lådorna ändå. Goblin var länge sedan. Tre av dem. Aimlock, Medkit. Medkit, nej, fuck den där. Spicy däremot kan vi testa. Sparkles, holy shit. Det går fort när när man väljer lådor. Vi smäller in. Boom, bang, boom. Let's go. Hello guys, my motherfucking brother, snart level 70. Goblin 26, oh my god, okej. Okay. Första blir en torsk. Vi vill ha Navaja Knife, Marble Fade eller Nomad Knife, tror jag. Men ingen ty... Oh, här har vi. Vi fick faktiskt syn på Marble Fade. Oh my god, han får glovesen. Okej, den där lådan. Fuck den där lådan. Kommer inte köra den mer. Vi kommer inte köra den mer. Lovar er det i alla fall. Aimlocken ger oss en Hyper Beast för 6. Det är... Ja, det är dåligt där. Spicy. Ge mig någonting bra. Nej. Boys, första blir... Nej, va? Det finns en till låda. Okej, Sparkles. Kan du rädda oss? Nej, det kan du inte. Nope, you can fucking not. Boys, första L-et. G. Okej, boys, vi gick inte så bra. Revive, min fucking broder. 5 stycken av de där rackarna. Hit, 2 executioner. Bra, bra, bra. Och en full force och predator. Ska vi köra den här igen? Ska vi köra den här igen? Oh, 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 let's fucking go. Okej, boys, let's go. Boom, let's go. Vi kör mot botten. Bot nummer 2, vi fuckade. Vi är fuckade. OG bot number 2. Revive giving us the shit power core. Score 20. Jesus Chrysler. Andra revive rullish och rullar in på en hemoglobin. Okej. Tredje. Första, andra, tredje. Och den har lagat sönder. Sheesh. Ska vi... Nej, vi behöver inte ens refresha. Oh my god, nej. Jag tror jag har aldrig fått den här gutknifen. Jag tror inte ens den är värd mycket. Typ 200, 300. Jag vet inte, det är lore, battle score eller något. Jag vet inte, jag kan inte detta. Ja, men tjena. Det var Max och den här då. Fan, Jesus Christ, kom igen. Sista revive, Golden Coil AK ger fel sida. Fel fucking sida. Fucking kurva. Executioner giving us da shit. Death rattle, nice. Hit, vi vill ha... Vad vill vi ha? Jag vet inte. Fuel injector kanske? Oh, 23. Det där är inte tillräckligt. Vad har vi för mer lådor? Vi har en till hit som ger oss en redline för 44. Okej. Okay. Vi är 63 coins ifrån. Ge oss panoramaboxen. Nej. Vad är sista lådan? AWP boom eller Akon? Nej, det är inte enough. Oh my fucking god. Ah, give me a fucking break, mate. Okej, boys, vi är inne på crashen. Vi är inne på crashen. Can we make some profit? Vi kör 30 coins in the boost. Give us the boost. Kom igen. Upp till fucking 10x. Vi vill exa den här jävla 30 coinsen till riktigt bängru. För jag tror jag körde innan. Jag var uppe på 1330. Men jag cashade ut vid 100, tror jag. Okej, den här crashen ser bra ut. Den här crashen... Nej, fan! Kurva. Oh my god. Vi kör 30 igen. Oh my god. Varför cashade jag inte på 3? Jag kände på mig bara, fan, det är 100 coins, bara smäller in den skiten. Men såklart så gjorde vi inte det. Okej. Okay. Oh my god. Okej, okay, boys, let's do this fucking shit. Flooded, Butchered, Jurassic, Deadshot. Jag vill ha min banger to go to case som heter Rejuice. Och vi har Tommy Fab. Precis då! Nej, jag är retard.
Jag är retard. Jag är retard. Har vi råd där? Ja, det har vi. Nice, nice, nice. Okej, boys, sista battlen. Det går åt hela pipsvängen idag igen. Jäklar, går bra. Det är riktigt bra streak här. Tjena, tjena. Let's go. Boom. Butchered giving us the... Wow. Skins. Flooded. Giving us nada. Nada. Sheesh! Luktar så gott. Deadshot, 30. Givi. Fuck off, mannen. Jesus Christ, han ger en kniv. Kurva. Exploring. Oh my god, så firar vi honom. Reduce. Händer det något så händer det fan stort på den här lådan. Oh my god. Boys and grills. GGGG. Fucking hell. Vi har inte gått profit på en video på typ, vet inte hur många videor. Nice bro. Nice. Boys, vill du testa sidan? Glöm inte av att klicka på deposit. Skriv in promocode Svensdrama. 5% på deposit bonus. Plus att vi har giveaway på 600, 300 och 200 coins. Plus att vi ger iväg massa coins till 5 stycken randoms. Glöm inte av att använda promocode Svensdrama. Ha det bra. Tjup.